Tjena, tjena. Som ni kanske har märkt så har jag uppdaterat min YouTube. Och jag hoppas på att kunna fortsätta, eller hålla igång det i alla fall. Och här kommer ett ytterligare klipp på låten Care About The Ones You Love. Egen komponerad låt. Jag hoppas att ni gillar låten och jag hoppas att ni fortsätter följa mig och kolla på mina videoklipp. Hej.